Hej och välkommen tillbaka, det här är Nick Agrian. I den här videon så går jag igenom tal i blockform. Hur stor andel? Kanske det har ni lärt redan att man kan ha två tal, två heltal. Som vi kallas för, just nu kallar vi för A och B. Och A är täljaren och B är nämnaren och det här är blockstreck. Så när jag, och då använder man till exempel den här en fjärdedel, så använder man den här som ordningstal då. Man kan inte säga en fyra, man måste säga en fjärdedel eller en tredjedel, en halv. Och det finns sådana som kanske ni har istället redan, som till exempel en tiondel, till exempel. Det har ni gjort det många gånger. Och det motsvarar 0,1 eller 10 stycken sådana för att få hel. Och har ni också en femtedel. Tog lite en större, det är 0,2. Sen har vi en fjärdedel. Ni känner igen, 0,25. Och sen en tredjedel, den här är ungefär, det är inte exakt, 0,33 och sen fortsätter bara 333 där. Och sen har vi vad kan vi ta nu då? En sjättedel kanske. Så är det 0,1667. Eller 6 igen och sen fortsätter det igen. Och dessa som jag har berättat är det vanliga att förekommer till när man pratar om hur stor andel. Till exempel nu då, vi ska ta ett exempel i er bok som heter 1301. Så jag skriver här 1301. Här står det så här i eran, hur stor andel av figuren är färgad, så har vi en hel så här, en hel så här. För att få riktigt så kan vi, ser vi att den här är halverad, så kan vi också, kanske kan alla halvera den. Och här också. Och här också. Så att vi ser att det finns 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Den är uppdelad i 8 stycken, men den färgade är 1, 2, 3 stycken bara. Så har vi 3 åttondelar. Så, lycka till. Jag hoppas att den här är väldigt, väldigt enkelt att gå igenom hur stor andel. Men jag ska koncentrera genom att lösa de uppgifterna som finns i boken. Så vi ses då. Hej då.